Kära vänner, vi befinner oss i Marielund. Jag är fader Christian Zaheja och jag är kaplan i Sankt Botvids katolska församling. Och jag är här med en grupp ungdomar från klass 8 och 9 som förbereder sig till konfirmationens sakrament. Och även ungdomar som förbereder sig till konfirmationen från Sankt Ansgars katolska församling i Södertälje. Vi ser ungdomarna här bakom oss, de har lite lekar. Och vi är här för att be tillsammans, skapa gemenskap. Vi hade två teman, ett om präst- och ordenskallelse och det andra om äktenskapet och även abort och sexualitet. För att på något sätt påminna ungdomarna om att konfirmationen är en öppning för deras kallelse, framtida kallelse och urskiljningen av denna kallelse i sitt aktiva vuxna liv som mogna kristna, som katoliker. Och gråbröderna har i sin godhet kommit hit för att spela in oss lite grann till katolsk horisont. Så ni är välkomna att få några glimtar av vårt konfirmandläger. Välkommen. Okej, så vi befinner oss i Marielund för Sankt Ansgars och Sankt Botvids församlingars konfirmandläger. Och med mig här har jag en av ungdomsledarna och konfirmandkatecheterna kan man säga från Sankt Ansgars katolska församling i Södertälje. Skulle du kunna säga vad du heter? Ja, jag heter Maria Pravitz och ja, jag är från Sankt Botvid, eller Sankt Ansgar. Så jag är kateket där för årskurs 8 och 9. Mm. Okej, okay. Och hur många ungdomar har ni med er här till det här lägret? 12 stycken har det blivit. Några hoppade av, men 12 stycken. Okay. Och de är från 8 och 9? 8 och 9, främst 9 men några 8. Så de flesta ska ta emot konfirmationen i år och vissa nästa år? Okej. Okay. Mm. Skulle du kunna berätta lite, vad är syftet med det här mötet som vi har med det här lägret? Ja, dels att de ska komma närmare Gud och lära sig mer om vad kyrkan står för och tror på. Men också att de ska lära känna andra katoliker, få en gemenskap. För min erfarenhet är att det är en stark källa till att de stannar kvar i kyrkan också. Mm. Precis. Skulle du kunna berätta lite vad ni har gjort här under de här kan man säga, helgen? Ja, vi har dels haft lite lekar, lära känna lekar, och vi kommer ha en quiz och tipspromenad, men sen har vi haft mässor, tillbedjan och ja, ätit ihop och haft det trevligt. Mm. Okej, okay. Hade ni något specifikt ämne, något tema som vi tog upp här, eller ni tog upp? Ja, vi hade två teman. Det första handlar om kallelsen till ja, prästämbetet eller ordenslivet. Och där var det ja, präster, nunnor och en diakon som presenterade sin kallelse och deras liv så. Sen så andra temat, det handlar om äktenskapet men också sexualitet så, som en äktenskap som en andra kallelse. Jättebra. Mm. Så det är på något sätt för att visa att konfirmationen förbinder oss att söka sin kallelse kan man säga efter och sin plats i kyrkan och i samhället. Mm. Jättebra. Hur tycker du ger det här någonting de här ungdomarna? Förbereder de bättre för konfirmationen? Medför det att de sen stannar kvar i kyrkan? Jag tror att det ger dem i alla fall lite tankar och reflektioner som de tar med sig. Absolut. Sen, ja, som jag säger, jag tror att gemenskapen som de nya relationer som de bildar här på lägret, att det är en källa till att de stannar kvar. Jättebra. Skulle jag kunna sen fråga, varför är du kateket? Vad ger det dig att jobba med ungdomar i kyrkan? Ja, så jag tycker det är kul att arbeta med ungdomarna. Jag vill liksom visa dem vad kyrkan ger mig och vad jag tycker om i kyrkan och förmedla det vidare, att de också kan tycka. Så din egen vittnesbörd är också på något sätt viktig, att du delar, inte bara ger dem kunskap utan också delar med dig av din tro. Precis. Jättebra, tack så mycket för samtalet. Mm. Så om jag skulle få fråga dig, vem är du och vad gör du här? Jag heter Diana de Silva. Och jag är kateket för Sankt Botvids katolska församling. Och nu är vi här och anordnar det här lägret så att vår kyrka och även Sankt Ansgars ungdomar kan få ett konfirmationsläger. Jättebra. Och vad är syftet med det här mötet, med det här lägret som vi har här på Marielund? Det är bland annat att de ska få typ mer andlighet och komma närmare Gud och även lära sig att kanske vara med, eller inte lära sig, men vara med om sånt som de vanligtvis inte är med om, som till exempel vesper, kompletorium och sånt. Men även gemenskapen, träffa andra katolska ungdomar och lära känna andra katoliker. Tror du det ger dem någonting? Tror du det ger dem mycket att delta i ett sånt här läger innan konfirmationen? Absolut, det tror jag.
Jag tror att det får dem att kanske förhoppningsvis att lära sig att vara lite starkare i sin tro. Men också att vara starka när de väl efter konfirmationen. Att de kan till exempel stå för sin tro, precis som vi sa under lägret. Men jag hoppas ju även att de också får med sig att de kanske inte är ensamma katoliker i det svenska samhället. Utan känner att och det finns flera som är som mig och har samma tro som mig. Precis, ja. Jättebra. Om jag skulle kunna få fråga dig, vad ger det dig att vara kateket? Och du kan kanske berätta, varför blev du kateket? Hur länge har du varit det? Jag blev kateket ungefär ett år efter min konfirmation. Och jag blev det vid att min präst tjatade fram det. Jag ville inte riktigt då. Men han sa att jag skulle testa en gång och bara hjälpa till en av systrarna. Och då tänkte jag, okej, en gång. Och det här var det en enda lektion? Alltså? En lektion tänkte jag. Och sen efter det fick jag en egen klass. Yes, okay. Och det här var hur länge sedan var det här? Det här var 11 år sedan. Oj då. Och så har du hållit på sedan dess hela tiden? Ja. Jag har tagit lite på det. Okay. Och du har haft olika grupper. Vad jag förstår, har du inte konfirmanderna just nu i församlingen? Nej, men jag har haft konfirmander tidigare. Okay. Och det är därför du hjälper till och här under lägret? Ja, men också att konfirmationslägret för mig när jag var yngre gav mig väldigt, väldigt mycket. Mm. Och jag har fortfarande kontakt med många av dem. Så jag hoppas ju att ungdomarna idag ska få samma sak. Vad tycker du att du kan ge ungdomarna som kateket? Är det bara kunskap? Eller kan man förmedla sin tro på något sätt? Måste man försöka vara ett vittne också och vittna själv om sin tro för dem för att det ska vara trovärdigt på något sätt? Ja, det tror jag absolut. Men också att kanske dela med sig av glädjen och kärleken som vi får av Gud. Precis. Och det är väl det jag hoppas att jag kan förmedla. Mm, jättebra. Så kanske sista frågan. Vem är Jesus för dig? Om man skulle ställa dig den frågan. Det är en person som alltid har varit där för mig. Och alltid ställt upp för mig. Och alltid är där för mig. Och alltid är med mig. Man vet att man är inte ensam. Man har alltid Jesus där. Men också någon som ger en glädje och trygghet. Och kanske också typ att man kan... Typ, när man är orolig och ängslig så kan man bara släppa det och lämna över det på honom. Och det försöker du också förmedla till dina elever på något sätt. Ungdomarna och de här barnen inför kommunionen. Ja. Okej, tack så mycket för ditt samtal. Så vi är här fortfarande på Marielund på vårt konfirmandläger. Och här har jag med mig två ytterligare underbara kateketer och ungdomsledare från vår församling. Skulle ni kunna presentera er själva, vad ni heter? Ronny Eli heter jag och är kateket. Undervisar de ungdomar som går i årskurs 8 och förbereder sig för konfirmationssakrament. Jättebra. Mm. Rana heter jag och jag heter också Nathalie. Jag har två namn. Jag undervisar barn som tar kommunionen just nu. Ja. Okej. Okay. Och ni är ett äkta par, ni är gifta med varandra. Ja, precis. Skulle ni kunna vilja berätta lite om varandra lite kort och varför ni är här tillsammans idag på vårt läger? Dels för att vi är gifta. Ni är här med era barn? Med barnen. Vi har ju två barn. Vi har ju Dominik som är 10 år gammal och Katarina som är 6 år gammal. Och det är för att också båda vi har ställt upp att hjälpa. Det är ganska naturligt för mig eftersom jag har ju de ungdomar som ska ta konfirmationssakrament. Så konfirmandläger är ju en del av aktiviteten där. Och när jag frågade Rana om hon kunde vara med så att vi kunde ha ett tema om äktenskap, då var det ingen tvekan om att hon skulle följa med då. Mm. Så idag har vi haft två teman. Det ena handlade om präst- och ordenskallelser. Där jag och fader Simon, kyrkoherde från Södertälje, Maria-systrarna från Södertälje, berättade lite om sin kallelse. Vi har även med oss under andra delen av dagen vår stiftsungdomspräst, fader Vitold. Men Ronny och Nathalie och även diakon Mazin från Södertälje pratade lite mer om äktenskapet, om abort, om sexualitet, sådana ämnen. Kan ni berätta lite kortfattat vad ni berättade om och hur tyckte ni responsen var från ungdomarnas sida? Det temat som vi tog hand om, det handlade ju om sex, kärlek och äktenskap.
Syftet var ju för mig till en början att tydliggöra för ungdomarna att om man väljer följa sin tro, då måste man följa Kristi bud. Och därav även de praktiska och konkreta handlingarna i ens liv, som kärleksrelationer, hur man ska liksom kontrollera sin sexualdrift och hur man ska liksom se på äktenskap som relation och inte som någon tillfällig relation som man bara ska tillfredsställa sina behov av. Mm. Och kan jag tillägga kanske, kom det här också upp att just den andra personen inte ska ses bara som ett redskap som kan tillfredsställa mina behov. Inte bara sexuella, men ofta är det det som det handlar om, eller allmänt liksom emotionella och andra, eller att jag har det städat och rent hemma, utan att det är en ömsesidig relation. Va? Att man ska ge sig till den andra. Har ni pratat någonting om vi det har också? Vi har pratat om det faktiskt i det passet som vi hade. Mm. Vi pratade om att Gud har kallat oss, vi som blev kallade till äktenskap. Att Gud kallade oss för att vara medskapande med honom. Och därför Gud har höjt detta till ett sakrament också. Precis. Och det är något väldigt heligt. Och för att Gud ska göra det lättare för oss människor, så har han gett oss en gåva, vilket är känslor, för att det ska vara lättare för oss att vara med i den här processen, i det här sakramentet. Och också att han har gett oss en kropp som ska kunna klara av och vara med i den här processen. Och därför har han också gett oss förnuft och vilja. Så fort kroppen har ju sina begär och har sina behov, och man har ju sina känslor, men man har också fått vilja och förnuftet, och man ska förstå att man ska ledas av förnuftet och därmed efter Kristi bud genom sin vilja att göra det stämma överens med Guds vilja och inte leva efter kroppens behov och begär. Precis. Så att man inte blir liksom som djur som har bara instinkt, utan Gud har gett oss ett förnuft och vilja för att höja oss. Så skulle man kunna säga både sexualiteten och de här känslorna som kanske börjar komma upp för första gången i de här ungdomarnas, tonåringarnas liv, ska på något sätt underordnas förnuftet och Kristi bud. Så kärlek, det är inte bara känslor eller något sånt, eller hur? Ja. Precis. Och det är ett ansvar också. Och det är kanske något som många ungdomar inte får, de får inte höra det så mycket kanske i dagens samhälle. Va? Så det är också viktigt att vi förmedlar det. Och det tror jag är väldigt viktigt när ett äkta par själva säger det. Och då delar ni med er också av er egen erfarenhet. Mm. Sen vet jag att ni delade ungdomarna för vissa frågor, va? I två grupper. Killar och tjejer, kan ni berätta lite vad det fanns för frågor och vad ni kom fram till där? Syftet att dela in dem i respektive grupper där det är bara ungdomar av samma kön närvarande, för att kunna ta bort lite grann av de här barriärerna med blighet och känslighet för deras frågor och det som de funderar över. Och tanken var ju att de ska själva komma till tals, att de ska ställa frågor på det de inser kan vara svår och utmanande till hur man ska liksom leva som ung och kisk samtidigt. Jag tycker att det blev ju väldigt intressant, och där är det viktigt att man som ledare vågar dela med sig sina personliga erfarenheter, för att också de ska se att vi är ju faktiskt väldigt lik varandra. Mm. Vi har ju samma svagheter, men vi kan också hämta samma styrka om vi litar på Kristi budskap och fördjupar oss i själva budskapet med meningen av livet. Precis, om jag får bara lägga in lite grann. För det är kanske det som också av många ungdomar som kanske, ja, de är katoliker, men de har inte så kanske jättelevande relation med kyrkan, kommer på ett sånt läger. Ibland kan de tänka att antingen de här prästerna och till och med de här lekmännen som är engagerade, de är nästan från rymden någonstans och de är helt andra människor. Eller så är de bara liksom hycklare. Men det som ni säger visar på det, att vi alla människor, vi alla kämpar med liknande saker, men målet är liksom att låta Kristus helga oss alltså trots vår syndfullhet, kan man säga. Det är inte så att det går inte leva på det här sättet, och det är inte heller så att Gud kräver
att vi är färdiga redan direkt, utan det är en process, eller hur? Och äktenskapet i sig är också en process där man växer i helhet. Precis, så att säga. Precis. Skulle du kunna berätta lite mer kanske hur det var i er grupp? I vår grupp så har deltagarna berättat mer om sin rädsla över att stå för sig själv och för sin tro. Och många av dem känner att de hamnar under grupptryck. Och de vill inte vara utanför och inte vara annorlunda. Och där, vissa av dem har delat med sig erfarenhet av att hur Gud har använt detta, just att de har stått för sin tro och har stått för det de vi lever efter och tror på. Hur Gud har använt detta till att även ha påverkat sin omgivning. Så många gånger vi luras av våra tankar att vi inte ska dela med oss, att vi kommer att hamna utanför, att folk kommer att se ner på oss. Men faktum är, har man vågat och visat sin tro och stått för det, så Gud ger denna speciella nåd för att man blir en som påverkar istället och sprider. Och Gud använder denna person som har vågat stå för sig själv till att omvandla sin omgivning. Precis. Och vi har delat med oss. Och de märker själva att om de vågar. Precis. Ja. Har ni några konkreta råd till unga människor som just kämpar med sådana frågor, eller kanske de som förbereder sig för äktenskapen? Ni kanske delade mer av något sånt till ungdomarna och kan göra det här också framför kameran. När det gäller killgruppen så det kom ju frågor från dem själva, liksom. Hur ska vi liksom egentligen kunna stå emot alla frestelser och utmaningar vi har? Och min tips egentligen till dem har varit att vi kan göra i alla fall det vi kan bära och orka. Sen får Gud komma in och hjälpa till med resten, precis som du sa, det är egentligen en process. Och min råd var ju liksom att de inte förblir sysselösa, att de alltid sysselsätter sig med någonting, någon läsning när de är fria, någon utflykt, någon promenad, för att inte liksom få sina tankar störda så att de hamnar i undercirklar med fokus på enbart sexualitet och tillfredsställelse där. Men även att avstå från att titta på porr, att avstå från sånt som egentligen sätter igång de här sinnesförnimmelserna och skapar en kaskadreaktion som leder så småningom till att man vill åstadkomma en njutning enbart för sig själv och för sin. Skulle ni kunna ge något råd hur man, för det är också väldigt viktigt kan man säga, att vi ser det här med sexualitet också kopplat till det, eller kyskhet, att vi ser med värdighet på den andra personen, att vi inte objektifierar det motsatta könet till exempel. Och sen även i äktenskapet, just man inte gör den andra sidan till någon slags objekt. Hur skulle ni kunna säga, vad finns det för råd, förutom de här sakerna du nämnde, hur ska man se på rätt sätt på den andra människan, som jag tror kan vara väldigt svårt ibland i skolan, där man hör att de ofta använder skällsord mot varandra och så vidare. Och jag tror det behövs att de formar sig redan i den här positiva bilden av det motsatta könet redan i tonåren. Är det, har ni något råd eller något förslag kanske? Eller hur har ni själva sett det? Gud har skapat oss efter hans avbild, alltså kärlekens avbild. Och vi har denna behov av att bli älskade och att älska. Så det är något som är mycket högre än bara det kroppsliga eller det känslomässiga kärleken. Så det är viktigt att man, ju närmare man kommer Gud och hans bud och försöker bli mätt av dem, desto mer man upptäcker hemligheten i dessa bud, och desto mer man blir fylld av heliga anden, och desto mer man kommer in i en högre relation både med sina medmänniskor, inom sig själv och med Gud, där hela synen förändras på sexualiteten och meningen med kärlek, äktenskap och Tack så mycket. Så närheten till Kristus hjälper oss att se människan på rätt sätt, skulle man kunna säga. Okej, nu får vi avsluta. Våra ungdomar kommer här för att ha nästa aktivitet, lite lekar. Så vi tackar er jättemycket för allt arbete ni utför i församlingen, men även
för er deltagande här på lägret. Och kanske som avslutning kan vi hälsa alla, framförallt vår kyrkoherde och hela vår församling. Tack. Tack. Gud kom till min räddning, Herre.
Kristus närvarande i altarets allra heligaste sakrament. Vi ärar dig. Vi vill ge dig vår kärlek så som vi kan. Med våra unga hjärtan. Med allt som är gott i oss. Men också allt det som är sårat. Allt det som är syndigt. Allt det som är svagt. Allt det som inte kan känna igen din kärlek. Allt det som är emot din heliga vilja. Men vi tror fast och bekänner att du är vår Herre, du är vår Mästare. Vissa av oss fick frågan idag, genom bröderna som driver katolsk horisont, vem är Jesus för dig? Jesus är nu framför oss, han ser på oss. Vi kan ställa oss alla den här frågan, vem är Jesus Kristus för mig? Det kanske är värt att vi i tystnad låter honom tala till oss, vem han är, vem han vill vara för oss. Och låter oss omfamnas av hans kärlek. Vi kan till honom bära fram alla våra nära och kära, våra föräldrar, våra syskon, alla problem som finns i våra familjer, våra kompisar, alla våra relationer. Vi kan bära fram till honom all vår svaghet, all det kanske som oroar oss, men också tacka honom för all det som går undan. Nu ska vi snart avsluta västen. Och därefter har vi tid att umgås med vår Herre i tystnad. Det kan vara så att djävulen kommer fresta oss till att inte vara uppmärksamma inför det. Låt oss inte tala på det, utan låt oss ta det här tillfället i akt för att verkligen vara med vår Herre. Han kanske också vill säga till oss att vi är svaga och behöver hans förlåtelse. Därför kommer vi präster att vara till förfogande för diktens sakrament, men även senare under kvällen eller imorgon på morgonen kan alla som vill komma fram och be om detta sakrament. Låt oss nu under en väldigt kort stund ära vår Herre på det sätt vi kan. Phantom ergo sacramento, venere mor cerno i antiquum documentum novo ceda fritui prestet fides supplementum sensum defectui genitori genitote laus et jubilatio. Salus honor virtus quoque, sit et benedictio, procedenti ab utroque, comparsit laudatio. Amen. Vi har givit dem bröd från himmelen, som innehåller allgivning. Låt oss bedja. Jesus Kristus, vår Herre och Gud, i detta underbara sakrament har du lämnat oss en åminnelse av ditt lidande. Låt oss med sådan vördnad fira din kropps och ditt blods mysterier, att vi ständigt får erfara din återlösningsfrukter i vårt liv. Du som är Fadern och den helige Ande lever och råder från evighet till evighet. Amen. Thank you.
Mm.